Det här då med att förädla på plats. Där är det som så att för en sådär 18 år sedan så var jag på en föreläsning av en demokratiforskare från Umeå universitet. Och det var en person som jag blev ganska provocerad av. Jag tyckte han var fyrkantig, hade lite galna åsikter, gick alldeles för rakt på sak sådär. Han hävdade att det absolut värsta en bygd kan råka ut för är rika naturresurser. Och det är ju lite provocerande. Jag var arg ett tag, men sen tänkte jag efter på det han sa. Han hävdade att orter som har rika naturresurser, där har man skeppat bort timret, man utvinner malmen, skickar iväg någon annanstans. Allt vad som finns, det plundrar man egentligen på den platsen. Skickar iväg och så sker innovation och utveckling och försäljning på andra platser. Skatteintäkter går till andra ställen. Företagsvinsterna går till andra ställen. Det här är ju liksom, han var ju väldigt fyrkantig. Om vi tittar till Lycksele och Västerbottens inland så har vi ett exempel som, nu ska vi se Boliden här, vart du sitter. Du kanske har gått. Ja, där sitter jag precis. Vi ser ju exempel på motsatsen här när ni faktiskt utvecklade kretskort på plats i Kristineberg. Det är så, där har du ju steget till. Rusk eller har väl varit en av Sveriges företagstätaste byar. Så att jag menar, ja, och Lycksele har ju varit en handelsplats traditionellt. Så att vi passar inte in riktigt på den här gamla mallen av brukssamhälle. Men trots allt, om man... om man tänker efter, nog har vi skeppat iväg väldigt mycket oförädlat virke ut till kusten, ner i landet. Gruvorna, som sagt, visst har det tillfört en hel del till inlandet, men det har ju ändå blivit en viss typ av arbetstillfällen. De unga har ju sökt sig till kuststäderna, universitetsstäderna, startat företag där, förädlar de här produkterna där och så skeppas det iväg. Och människorna har flyttat från glesbygden. Det här är ju inte riktigt bra. Så att varför har det blivit så här då? Ja, men det är ju massvis med anledningar. Det har varit lite för enkelt att bara sälja den här träråvaran, mineralerna. Lite grann för enkelt, man har inte behövt gå riktigt steget efter. Jantelagen har väl i viss mån bidragit på sitt sätt. Tradition. Som sagt, hårdraget, men dock, det går inte att komma ifrån. Men då har vi ett gäng företag som har förädlat. Kretskorten, som sagt, ser vi här. David Cassini Bäckström sitter här. Det är ju definitivt ingen plundring, utan där vidareutvecklar man till högkvalitativa produkter som man säljer. IKEA har vi här, eller Hedlunda förädlar. Vi har den biten, och vi har ju då även, om vi säger då, Maxmoduler där. Exempel där, ta tillvara då på möjligheten att förädla träråvaran. Vi skeppar inte bara iväg den. Vi ser till att få en uppsågad, hyvlad, kapad. Vi bygger högkvalitativa moduler av det som ju finns runt om i hela Sverige. Vart man än kommer så ser man en Maxmodulerbod när man är lite grann yrkesskadad. Och det som det finns många framgångsfaktorer för Maxmoduler. Bara för att ta ett litet exempel hur det startade egentligen. Det här är en avknoppning från ett byggföretag som först byggde, ja men, vanligt byggföretag, men som då behövde en byggbod, och det fanns inte att få tag på en byggbod. Ja men vi snickrar ihop en själva då. Några andra såg, shit vilken bra byggbod, kan vi få köpa en av er? Ja, okej. Sålde den där byggboden, det spred sig. Och sen är det ju som så att då det här själva byggbodsföretaget har ju växt sig större än ursprungsföretaget. Och det är det här som kan hända då när man finns på plats. Man har direkt kontakt med kunder. Man är liksom inte i klorna av storkoncerner eller storföretag någonstans. Utan man har den här flexibiliteten på plats. Maxmoduler säljer ju som sagt sina bodar utan mellanhänder. Det här gör ju att säljaren på Maxmoduler, han har direkt kontakt med kunder. Han ser precis vad är det de behöver. Jaha, nu börjar det växa det här med tillfälliga bostäder, arbetarbostäder, studentbostäder. Tillfälliga bostäder, vi får mycket förfrågningar om boenden för flyktingar. Alltså när vi har den här direktkontakten, Fredrik som är säljare hos oss, han sitter ju och fikar tillsammans med de som jobbar på golvet och snickrar ihop bodarna. Man har en otrolig flexibilitet och möjlighet att anpassa produkterna efter efterfrågan när man har det på plats. Det blir också ett lägre pris för kund i slutändan när man slipper mellanhänder.
Och det här skapar också en stor sysselsättning med acceptabel marginal. Och det blir också fler arbetstillfällen för, om vi säger, högutbildad arbetskraft. Och när jag säger så, så säger jag inte att jag tycker att det vore bra om alla i Lycksele bara var högutbildade. Alla behövs. Men vi behöver verkligen den här mångfalden. Det ska finnas enkla jobb för ungdomar att hoppa in på som är skoltrötta från gymnasiet och bara vill komma in, bygga någonting, göra något, måla. Ja, men snabbt in. Det ska finnas för dem som är beredda sen att ta steget mer, är lite intresserade av att effektivisera processer, driva, leda grupper. Sen kommer ju alla de här bitarna med lite mer avancerade ledningssystem, kvalitetskrav, ISO-system. Och sen kommer vi också upp till för att kunna sälja här då. Det är för att kunna komma vidare sen också, de här digitaliseringsmöjligheterna när man då säljer sina förädlade produkter. Maxmoduler, där är det så pass avancerade produkter så vi har ingen digital försäljning än. Men ett av Christers andra företag, GK-Dor uppe i Glommersträsk, som säljer fantastiskt snygga innerdörrar. Ska ni köpa innerdörrar så titta på dem. De har ju en webbshop så de säljer direkt till kund. Så som motsatt till det här att vara i klorna på storföretag, bara göra enkla produkter, skeppa iväg dem, så har de högkvalitativa dörrar som man kan specialdesigna, köpa direkt genom webbshoppen och skicka iväg. Och det här, de här webbshopparna är ju en jätteviktig grund för försäljning framåt. Det vet man ju själv hur man gör. Det är ju, oftast sitter man ju och surfar in på produkter innan man verkligen handlar. Så att det här är en jätteviktig sak att trycka på inlandet, att ge företag bättre förutsättningar att ta fram webbshoppar och andra digitala säljmöjligheter. Ja, så här, om vi ska ta ett medskick. Det som behövs. Ja, David, ni har väl också ganska bra webbsida som jag ser. Det som behövs för att komma igång med det här, det är ju förebilder, inspiration. Företagen i Lycksele har ju ett helt fantastiskt bra nätverk. Man lunchar tillsammans, man ringer till varann så fort man får några bekymmer, man frågar varann. Växer det fram här att man ser att ja, men kollegorna har ju tagit fram en jättebra webbshop. Alltså 30% av försäljningen sker den vägen. De får jobba betydligt mindre med det. Hör man att de i närheten har de här kanalerna, ja, men då får man ju också fram då, bättre förutsättningar för mig själv att tänka att jo, men det här skulle jag kunna tillämpa också. Men det blir ju ganska... ja, så ett sätt att göra det här, dels de här telefonsamtalen är bra, men även då sätta upp regionala workshops med målsättning om att öka förståelse för vad utökad förädlingsgrad kan ge. Både det att man inspireras av varann. Vi gör ett steg till och då tjänar vi mer pengar. Mycket bra sak. Jag tror att det skulle inspirera och öka den här nivån. Öka nivån då på digitaliseringscheckar är en punkt också, för att det kostar ju väldigt mycket att utveckla webbshoppar. Får man bättre förutsättningar, högre belopp på de här digitaliseringscheckarna, ja, då är steget lite mindre att faktiskt ta det klivet, med allt vad det då kan innebära för Västerbotten. Sätt upp ett regionalt pris för bästa digitala försäljningslösning. Här också inspiration till andra. Man ser någon får ett pris för de har gjort en sån här elegant lösning. Ja, men då blir man ju inspirerad själv. Man vet vem man ska ringa. Och sen nästa då, starta upp riktade utbildningar för digital försäljning. Det här med digital försäljning ställer ju helt andra krav på en säljare än om man säljer vanligt. Man behöver ha lite koll på hur man kan annonsera på Google. Ja, det är en hel vetenskap helt enkelt hur man ska nå ut riktad reklam till kunder. Så om man har en sån här riktad utbildning, det skulle också ge mycket bättre förutsättning för företagen. Det var det som jag hade tänkt säga.